Pepparkakstegen är borta. Är det någon som känner till något om det? Nej. Nej. Ja, det var en tomte här som tog den, tror jag. Tomte? Jo, det är sant. Det var jätteliten, inte större än så. Eller så. Det här kommer Håkan att få fan för, förstår ni. Thank you.